hans närvaro. Vi tackar Herren för hans närvaro. För att lägga orden rätt. Amen. Tackar Jesus Kristus. Amen. Och nu sitter vi här idag igen, Jan och jag. Och förra gången vi satt här så intervjuade han mig om hur jag hamnade här i Lettland. Hur Herren använde honom för att föra ihop mig med min hustru Irina. Yes. Och det är ju en fantastisk historia i sig, va? Det är mitt livs största välsignelse. Hur Herren använde detta för att vända mitt totala mörker till den största välsignelse jag har fått hela mitt liv. Och idag så ska vi vända på steken. Idag ska Jan få ge sin vittnesbörd om sitt liv. Hur han hamnade här i Lettland. Hur han fick en hustru här i Lettland. Och hur hans liv såg ut på 80-90-talet. Mm. Han levde i Stockholm. Yes. I en ljusskygg tillvaro. Och vem är bättre än du än att berätta om detta, Jan? Jag ska hålla tyst, så varsågod att börja. Kan börja en gång i 80-talet i Stockholm då? Vi är ungefär samma ålder, så vi är uppvuxna på 60-talet. Ja. Och 70-talet kan väl sägas då, så som såg ut då. Jag då kom från Stockholm, uppvuxen då i en medelklassfamilj kan vi säga. Både föräldrarna hade eget företag inom emballage och så vidare. Och det var ju liksom grundskola. Man var väl lite småsvulig här och där. Sen blev det gymnasium bara ett par dagar innan jag hoppade av det. Och ganska snabbt i mitt liv då kom jag liksom in på det här med amfetamin och röka hitan och ditan. Och det kan vi säga att man gick ner i ett missbruk då. Samtidigt då som jag har liksom haft ett normalt liv dagtid med företagande, med seriositet om man säger så. Dubbelliv? Dubbelliv hade jag under väldigt många år. Hur många år då? Ja, det var ju i princip en 10-15 år. Oj. Jag levde på det sättet. Ja. Och i samband med då att jag fick min son 1997 så slutade jag med drogerna. Och när jag gjorde det blev mitt liv ännu mer upp- och nervänd om jag säger så. Och jag ville fly från allting, vilket jag också gjorde. Min son inräknad, mitt ansvar inräknad, åkte till Thailand. Där det blev att bygga upp det här liksom målet. Jag kom ner dit och sen, åh, nu har jag hittat liksom paradiset, liksom sitta på en strand och liksom meditera. Och målsättningen var då att komma upp och göra liksom bar och restaurang. Och jag bo där nere helt enkelt. Och det gjorde jag också under ett par år. Men där nere så, i Thailand så blev mitt liv ännu värre. På vilket sätt då? Jag dog. Invärtes. Invärtes, ja. Jag kom hem till Sverige 2002. Jag hade ju ingenting liksom att leva för. Det fanns liksom inget ljus någonstans. Inte med några tidigare relationer, inte med föräldrar eller min mamma och naturligtvis min son. Ja. Förlåt. Ja, så. Jag var. Nej, jag ville inte leva. Du var på botten. Jag var på botten. Mm. Och under den här tiden så kom jag till en sinnesro gudstjänst. I Tumba kyrka var det. Prästen eller diakonen, Thomas jag kommer du hette. Det pratade vi om i förra videon. Vi pratade lite grann om det i förra videon, ja. Och under gudstjänsten så började jag gråta. Det gick liksom inte att stoppa de tårarna som kom från mig. Och efteråt så frågade jag då Thomas där vad som hade hänt. Och då sa han att
Gud hade pratat med mig och det kunde jag köpa. Angående Jesus och så vidare, nej, det vill jag inte ta in då, jungfrufödsel och gå på vattnet och allt det där. Nej, nej. Men han tyckte liksom jag skulle ta i min egen takt och komma tillbaka söndagen efter. Och det gjorde jag och det gjorde jag. Det gjorde jag och mitt liv började stadigt sakta men säkert ändras. Jag började vara aktiv mer och mer. Jag gick i någon alfakurs där. Jag hade liksom ny gemenskap nere vid Jakobskyrkan, träffades vi ofta. Jag satt där liksom och pratade vad och efter en tid så började mitt nya liv, eller mitt nyktra liv om jag säger som så, känna mig väldigt ensam, så jag ville träffa en kvinna på något sätt. Och jag vill inte gå tillbaka till den gamla miljön med barer, restauranger eller ja, men liksom det här utelivet, kroglivet. Så jag kom in på en kristen sajt som heter christiancafé.com. Finns fortfarande kvar. Men ni gör det. Mm. Kristen dating sajt. Ja. Och där hade jag då några olika väldigt korta dejter. Och jag träffade då en kvinna i Lettland som hette Larisa. Och på sommaren 2003 så åkte jag över med båten. Jag träffade henne och blev naturligtvis förälskad. Vad ska jag säga? Det var någonting med Lido. Ni var på Lido, du berättade en gång för länge sedan för mig. Vad var det där var? Ja, först var det ju det att jag hade ju liksom för avsikt att träffa en kvinna och med andra sagt också då sova tillsammans med henne, om man säger så. Ja, just det. Ja. Och det fanns ju inte i hennes tankevärld. Utan min plats var på soffan. Ja. Och det hade jag inte riktigt varit med om tidigare. Och hon var väl i princip på väg att sända hem mig igen. Men desperat så sista kvällen jag var här så bad jag henne att be för mig. Och då började hon be för mig och hur det var så hamnade jag på golvet. Och hon fortsätter att be. Hennes engelska var inte absolut, det var lika med noll kan jag säga på den tiden. Hon är ryskspråkig. Hon är ryskspråkig, ja. Mm. Men när hon bad för mig så kände jag så konkret, gå härifrån. Jag kunde inte släppa in hennes böner runt mig. Jag hörde Jesu och Krista och det var bara liksom fara. Och jag minns att jag slog liksom mina knogar på stengolvet så jag började liksom blöda. Jag sa liksom stopp, sluta be för mig. För jag var helt enkelt rädd att jag skulle liksom slå henne. Och så har jag aldrig känt någon gång mot liksom en kvinna förutom den gången. Och demonerna som löpte amok i dig. Så hon slutade be för mig och klockan var väl 11:30 tiden på kvällen. Och jag skulle åka då tillbaka till Stockholm dagen efter. Och vad som hände då är att Larissa tog mig med till ett par nära vänner hon hade. De hette Ludmilla och Vladimir Teschenko här borta. Och deras dotter och hennes blivande måg då var där. Det var sällskap där på 4. Och Larissa ringde dem och det var väl lite grann att ja, vi kan väl träffas någon annan då. Och Larissa undersökte väl då att vi inte skulle komma eller ville komma då för att dricka te utan för att de alla skulle be för mig. Och så blev det också. Vi kom dit och de bad mig för mig då i princip i 4 timmar. 4:30 på morgon så hände någonting härligt och jag blev frälst.
Jag blev född med en i handen. Och demonerna blev utkastade. Och demonerna blev utkastade. Halleluja. Halleluja. Och dagen efter så åkte jag hem till Stockholm igen. Nyfrälst. Halleluja. Och det var jättemärkligt. Det var jättemärkligt för att de upplevelserna som jag hade här, det gick inte att stanna i Sverige, utan jag ville bara komma tillbaka hit där det kändes liksom rätt. Va? Ja. Jag vet precis vad du menar. För det var, jag blev ju också frälst i Riga. Att åka tillbaka till Sverige, det var inte roligt, det kan jag säga. Nej, jag försökte stanna kvar i Sverige, men det var liksom det här att komma tillbaka till Riga, tillbaka till det som skulle bli min fru. Och för att kunna komma till min fru, jag lärde mig och begrepp att jag var tvungen att gifta mig för att kunna gå vidare med den kvinnan som jag älskade. Och för att kunna gifta mig så var jag tvungen att delvis gå i en bibelskola, vilket jag gjorde, New Generation Church här borta i Riga. Eller i alla fall påbörjade den, jag slutförde den också, men jag påbörjade den för att kunna komma till fram till bröllopet. Och pastorn var tvungen att liksom godkänna mig. Två herrar, en var pastor, en var jurist. Intervjua mig, alla korsförhör för KGB. Båda två ställde en mängd utav frågor till mig. Och dessa frågor var ju så privata och intima. Jag menar, jag har missbrukat, jag har gjort fel mot många människor. Det var så mycket i mitt tidigare liv som jag vet att jag gjorde andra människor väldigt, väldigt illa. Allt detta frågar de om. De frågar liksom om pornografi, om brott, om allt. Och jag visste inom mig på något sätt att jag skulle svara ärligt. Vilket jag gjorde. Och döm av min förvåning då när det svaren jag hade lämnat ärligt blev accepterade. Kort därefter då så gifte vi oss. Och jag har byggt upp så att säga mitt liv med Jesus som hela tiden har varit i centrum. Detta var år, ni gifte år? 2003, 18 år sedan. Ja. Och det var någonting med den ryska kulturen. Din fru har väl rötter i Ryssland. Och absolut. Att bli godkänd, det är inte bara att hitta en kvinna på nätet som har ryska rötter, utan den ska familjen och pastorerna och alla godkänna den. Det är lite grann kulturfråga som inte riktigt var. En helt annan kultur. Det var så mycket kulturkrockar och är på ett sätt då vi fortfarande. Idag kan vi säga om mig själv att jag tillhör många olika församlingar och inte bara kommer till en församling. Jag vet att det är många olika som lyssnar på oss också. Och många som inte heller är kanske frälsta ännu. Så att bli frälst och att få ett liv med Jesus är ju en relation mellan mig och Herren, mellan dig och Herren. Och så ofta är det att vi förknippas med att den och den kyrkan vill naturligtvis dra in oss för att vi ska liksom ge pengar och så vidare och så vidare. Och så har jag också trott och så har jag också tyckt. Men idag så är det för att Jesus, han älskar oss alla. Han älskar dig. Han vill att du ska komma till honom. Amen. Vilken väg du väljer, eller vilken han väljer rättare sagt,
Det är här upp till honom. Mm. Vilken församling, vilken person, mm. ja, eller vilken händelse. Mm. Så det är hans kärlek ja. Till oss. Ja. Det är det. Och den här känslan när tårarna började rinna, jag hade samma sak. Jag tror det var pastor Kai som sa emot mig att det där, när du känner de här tårarna komma så är det healing du får. Amen. Det är ren kärlek som... Vi kan sitta här och skratta och, nej, men och gråta inför hade... Men det, de här tårarna... De är så sköna. De är så härliga. Ja. Jag kände det igår också när vi worshipade här. Vi gjorde en video igår. Och tårarna bara rann på mig. Det var så mycket healing. Det var så underbart. Tårarna är så fantastiskt också att prata om. För ibland känns de här tårarna alltså som kokande bly. Va? Det är så hett så det bränns va? Mm. När de rinner ner. Ja, det är underbart. Ja, vi ska inte bli fastna i tårarna. 2003, ni yes. är i Riga. Och nu är vi 2021. 21, ja, det har hänt en del om åren som har gått sedan dess. Vad hände sen då? Ni bodde i Sverige ett tag. Och du... Vi försökte i Sverige ett tag att bo där. Precis som jag och min fru försökte också. Och det blev att vi kom tillbaka till Lettland. Ja. För att göra en lång historia kort. Ja. Och här lever vi nu. Mikael är här. Jag berättade vi om tidigare hur det gick till. Mm. Och vi vet att det är många som har det här att kanske lämna Sverige och flytta hit och göra någonting annat mm. här borta. Och det är väl någonting jag förstår att många vill. Mm. Vad det har formats här runt omkring är väl att med det intresset så kommer det liksom kanske komma upp en skandinavisk by. Ja, det har jag alltid känt i anden att det är en plan som Herren har att det kommer att bli en sån förföljelse på kristna i Sverige så att det kommer att finnas en behov av en säker hamn för förföljda kristna här i Lettland. Det är vad jag tror, det har jag känt länge. Mm. Och det här kommer vi nog att utveckla lite mer utav i en kommande video då. Ja, det kommer vi in på slutet för det är vad du har fått av Herren och det kommer vi till sen. Men när ni kom hit då 2003, ni köpte ert hus, vilket år? 2005, hon sålde sin lägenhet inne i stan och vi flyttade hit. Ja. Det roliga var att Larissa hade då lägenhet precis intill där min fru hade lägenhet i Agenskans i Riga. Och den sålde ni 2005. Sen har ni nu bott i Bergi utanför Riga. Öster om Riga. I alla dessa år fram till nu. I alla dessa år fram till nu. Ja. Och nu ligger det ute till försäljning. Ja, det har vi pratat om i en tidigare video. Ja, du har gjort det. Ja, jag pratade om när vi gjorde video om Henning och hans skattebekymmer. Då pratade jag om att... Ja, men då släppte vi ner någonting i kommentarsfältet där nere om länken där också. För det är ett fantastiskt hus som går att inskaffa. Ja, det är det. Vi lägger ner länken till Jons och det där Rissas hus som de håller på att sälja i beskrivningsfältet. Så. Ja, och resten då utav vad vi pratade om. Om vad det som ska komma skall. Ja, sen fick du ett budskap ifrån Herren som du tyckte var väldigt tydligt. Vilket gjorde att du och Larissa påbörjade den här försäljningen av ett hus. Yes. Kan du berätta om det budskapet som du fick? Det kan jag göra i nästa video. Det ska jag göra i nästa video. Mm-hmm. Du tackar vi för det. Vi tackar Herren. All right. för denna tid. Då har ni ytterligare en video att se fram emot då. Och absolut. Det är ett ganska fantastiskt budskap som Jan fick av Herren. Men det innebär ju då att vi måste flytta på er ifrån Riga till någon annan ort här i Lettland. Men det återkommer vi till då. Det återkommer vi till.
Sen har Jan är en sån här människa som har en väldigt massa järn i elden. Han är en sån här businessman. Det har han fortfarande kvar i sig sedan den här tiden på 80-90-talet i Stockholm. Och Jan är ju då bland annat baltisk generalagent för den här produkten. För Kolodialsilver. Kolodialsilver. Så han är distributör och generalagent här i Baltikum för i silvret. Och det drickes mycket i dessa tider. Ja, det drickes mycket i dessa tider. Sen har du också startat ett plastpåseföretag som tillverkar plastpåsar. Nej, men nu tar vi det i nästa video. Nej, så är det inte alls. Nej, det var länge sedan. Halleluja. Det blir så mycket att vittna på samma sätt, på samma gång. Men det som är intressant i din berättelse, som jag tycker är ganska flagrant, det är ju hur Satan reagerar när man närmar sig Jesus och den helige ande. Absolut. Hur de här demonerna fullständigt får panik som du hade i dig. Och så är det. Känslorna att du ville slå Larissa och allting kom över dig. Det är så mycket mörker i världen idag. Där har jag försökt att tänka efter, eller försökt att förstå det här genom att sitta och se någonting på YouTube i det här fallet och försöka leva sig in i det. För att vad Mikael säger här med attacker, demoniska attacker, det låter kanske så snurrigt eller också låter självklart för vissa. Men det är tufft alltså. Det är tufft. Ja. Och där, när Jesus träffar oss så bör vi komma i kontakt med andra troende. Och det är väldigt viktigt, om det sen är en annan församling eller vem det nu än är som leder oss dit där, för vi ska inte vara ensamma. Så är det. Men ändå är vi där. För en dag står vi framför den vita tronen och då står vi där ensamma. Naturligtvis. Så det är viktigt att man bygger sin egen relation med Herren, precis som du var inne på. Men vi är en del i Kristi kropp alla, och vi är inte menade att verka ensamma som solitärer, utan vi är menade att verka tillsammans med andra bröder och systrar som en del. Det är därför vi får våra specifika gåvor av Herren. Då så, då får ni vänta på den spännande fortsättningen, vad nu Jan har fått ifrån Herren till nästa video. Det tycker jag är ganska bra det här, då blir det... Yes, kort och koncist. Kort och koncist. Så. Tack så mycket, Jan. Tack.